typer av normer för att de ska få skydd även om de inte skyddas av sammanhanget. Så finns det liksom diskrimineringslagstiftning. Den finns ju där för att man ska diskrimineras på vissa baser som kanske är normavvikande. Men så finns den även där för att de befäster normer i vissa fall också. Ja, jag har ett intressant exempel som jag ska ta upp sen. Yes. Vilka normer hittar vi i samhället? Jag har en liten lista, men jag tänkte se för att ni kan pricka in några stycken. Ja. Att man gifter sig. Ja. Faktum är att vi har ett lite bra ord för det. Det ingår i 2 normer. Det ena är tvåsamhetsnormen. Du ska hitta en partner, ni ska vara menade för varandra och ni ska gifta er. Och det andra är när man gifter sig. Att man liksom, efter en viss ålder ska du hitta en partner och ni ska gifta er. Bra. Precis. Någon annan norm jag tänker på? Alkoholnormen. Den är också intressant. Den har jag inte med på min lista, men det finns ju definitivt en alkoholtrend i Sverige. Ja. Något annat? Ja. Heteronormen. Heteronormen. Vi pratade om den innan lite grann. Han fotbollskillen, han som tillsammans med den populära tjejen. Liksom. Cis-normen. Cis-normen. Cis-heteronormen brukar man utveckla det. Jag ska prata lite om det sen. Jättebra. Och någon annan? Va? Ja, precis. Det ska liksom vara snyggt stil, man ska liksom inte sticka ut för mycket. Ja. Man ska vara modemedveten till den punkten där man ska ha på sig rätt mode. Liksom. Ja, sticker ut för mycket där människan för match. Ja, precis. Jag tror att ni pratar om jantelagen. Jantelagen. Ja, det fanns väl honom. Jo, men för det gäller internationellt också. Absolut. Så det är ganska strikt vart ska hålla det för att det ska vara socialt accepterat. Ja, det är verkligen det är precis exakt det som normer är. Liksom. Verkligen så här, du ska inte sticka ut för mycket. Ja. Du ska få ha ditt jobb. Ja. Helst inom ditt kön. Utbildningsnormen. Nej. Jag tänkte så här, vi kan titta på vad jag har skrivit upp heteronormen. Som vi nämnde där. Vad är det för någonting då? Jo, heteronormen är det som reglerar vilken sexualitet en person kan ha. Alltså vem du blir attraherad av. Vilken könsidentitet en person kan ha. Det ska ju gå ihop med sexualiteten då. Ja, då kommer inte det. Och vilket könsuttryck du har. Vilket hör ihop med könsidentiteten och sexualiteten. En man ska klä sig som en man. Vad nu det är för något. Och bli attraherad av kvinnor. Vi pratar om fotbollskillen. Han ska ha manliga intressen. Han ska gilla den populära tjejen och snygga tjejen. Liksom. Han ska bete sig som en man. Han ska bete sig som en man, precis. Det är uttrycket hör ihop med liksom, beteende och utseende och alltihopa. Funktionalitetsnormen, det var väl lite grann inne på. Det här med hur väl du kan anpassa dig efter vad samhället kräver att du ska klara av att göra, både fysiskt och mentalt. Det finns vissa funktionaliteter som har att göra med alltså, hur kroppen fungerar. Och det finns andra funktionaliteter som har att göra med hur huvudet fungerar. Sen så finns det andra funktionaliteter som har att göra med hur det sociala samspelet fungerar. Alla de funktionaliteterna har vi normer kring. Att man ska klara av att läsa till exempel. Att man ska klara av att gå på en arbetsintervju. Man ska klara av att ringa ett samtal. Man ska klara av att gå upp för en trappa. Ja. Äta kött också. Köttnormen. Ja, precis. Ja, men vad heter det? Köttätarnormen. Det heter något annat. Ja, men det är också intressant. Nu ska vi se. Det var någon annan som var inne på. Vi pratade om det här med att gifta sig. Mognadsspiralen brukar jag säga att det ingår i. Hur gamla är ni? Är det någon här som är över 25? Alltså jag måste ju ifrågasätta vad ni gör på konvent fortfarande. Är inte det dags att växa upp snart? Eller? Nej. Alltså jag är 28 snart så att jag tycker det är bra dumheter. Men har ni hört, har ni fått den någon gång? Spelar du fortfarande tv-spel? Kollar du fortfarande på serier? Har du fått den? Nej, men en sak, det beror ju på, det är väldigt mycket i Sverige om att vi som ungdomar går på konvent, men inte äldre människor. Riktigt. Jag menar, det är för att många ungdomar går på det här. Men i typ England, alltså jag går ju på Comic Con i London och sånt. Där är vi ju folk under 25, folk frågar bara hur har du råd att komma hit? Liksom. Ja. Det är lite sammanhanget också. Normen kan verkligen skifta från sammanhang till sammanhang. För i andra länder så är det ju dyrare att gå på konvent. Så därför är det äldre, också då andra, mer typ Star Trek, Star Wars, äldre generationen som har haft det. Ja. Så det är äldre människor som är där.
Det är viktigt att komma ihåg att de här normerna är verkligen inte huggna i sten. Det är det som är hela grejen. Sammanhanget skapar liksom vad som ses som normalt. Så det är en svensk norm att vi unga på... Det här är den här typiskt jantelagsgrejen liksom. Så här, villa, Volvo, barn och hund brukar man säga liksom. Att man ska Ja, det. Ja? Ja. Ja. Ja, titta det. Det är så, jag skulle säga det, en sak som jag verkligen vill trycka på, det är att inga av de här normerna, jag vill inte säga att det är fel någonsin att ingå i de här normerna. Det finns verkligen ingen värdering i det jag säger. När jag säger att det här är normen. Jag säger inte att det är dåligt. Och jag vill mena är att det är dåligt att det ses som det normala. Och att andra saker inte får utrymme. Så att om ni känner att jag är ju den här personen du beskriver nu. Då säger jag inte att det är dåligt, du måste sluta med det. Liksom. Det är liksom inte det vi är ute efter. Den här däremot. Den här kommer inte jag prata så mycket om. Det står vithetsnormen på tavlan nu. Och anledningen till att jag vill ta upp den, för jag tycker att den är väldigt viktig att nämna och berätta att det finns något som heter så här. Jag vill inte prata om den så mycket om vad det liksom innebär. Om det eventuellt kan man komma fram till mig efteråt. Men jag vill inte stå i en föreläsningsdag och säga så här funkar det. Liksom. För att jag blir själv inte påverkad negativt av att den här normen existerar. Vithetsnormen är det, kort förklarat. Vithetsnormen är det som gör att trots att majoriteten utav världens människor inte är vita, så är det majoriteten utav personer som visas i media är vita. För det är det som normaliseras, det är det vi ser som normalt. Och personer som inte är vita är det som ses som avvikande. Det är precis så en norm fungerar. Det förspeglar inte verkligheten, utan det speglar ett ideal. Så. Och som sagt, jag kommer inte prata så mycket mer om den. Det finns de som är mycket mer kvalificerade än vad jag är att prata om det. Ja, jag var i Indien för ett tag sedan och där är ju folk lite mörkare i hyn. Men jag såg hela tiden på tvn att de hade lagt på filter så att de såg vitare ut. Liksom även i länder där liksom alla är lite mörkare i hyn så eftersträvar de det här att man ska vara vit. Det är helt omöjligt i Japan att hitta hudkräm utan blekmedel i. Alltså det är helt omöjligt. Du hittar inte, det finns liksom inte lotion, vanlig lotion, solkräm med blekmedel i. Kan ni tänka er något så befängt? Liksom. Det är så här, fast ja, det finns inte något annat alternativ. För att, ironi. Ja, men visst jag går inte ut av det. Men alltså för att det är det här normen, det här är idealet som liksom folk måste försöka eftersträva. För att det här är normen som reproduceras även i länder där det uppenbarligen, men alltså världen ser inte ut så, men det är inte det handlar om. Ja. Men i vissa av dessa länder ansågs det vara fint att vara vit, för det betydde då i historisk kontext att man inte var ute och jobbade. Utan man var fin nog för att jobba inne, eller vara inne för att man är av bättre rang. Och att man är europeer. Det är ju lite tvärtom nu. Nu ska de ju ha huden för att resa dem igen. Ja precis, nu är det ett ideal att man ska kunna resa, men du ska fortfarande vara vit. Det är sant. Du ska vara vit med solbränna. Ja, Yes, vi går vidare. Hänger ni med? Det är så här tunga ämnen, men liksom jag tror att vi kommer komma till roliga saker. Just det. Jag brukar kalla de här normer, och att tänka på normer som någonting som är normalt och någonting som är standard, fast det är uppenbarligen någonting vi har konstruerat, som en vana i likhet med att bita på naglarna. Det är någonting vi har sett hela våra liv. Vi har sett på TV, vi har sett i böcker, vi har sett alltså liksom så här, vilka är det som syns på TV,